Jag har stirrat mig blind för många gånger på verkligheten och drömmer mina tankar och sång. Och när jag sätter mig ner och blundar för att förstå, känner jag mig vilsen, borta laddad, typ för en psykos. Vad är jag söker efter, vilka svar vill jag ha? Först och främst, vilka frågor borde jag låta vara? Står jag kvar på samma plats som några år? Fåtal så som läk, men borde jag blåstra om dem då och då? Kommer det funka som jag trott med allt? Kommer jag lämna livet i en pansarvagn? Vad händer med Felix när han växer upp? Är jag den man jag borde vara för ärlighetens skull? Ärligt talat har jag inte en aning. Frågan jag frågade mig nu lämnar jag vidare som jokrar. Blickar ner över sängen där min ängel vilar. Längtar till dagen då du viskar att du älskar mig och smilar. Jag sätter mig själv i första hand. Blir jag jagad av demoner i brand? Finns det lagar för att vara sig själv? Då ytligheten speglar spegelbilder av mitt tankesätt. Har jag rätt? Kommer det aldrig på frågan att saker som var som de var kändes bra? Kommer det aldrig på frågan att människor som ändras, som räddas, som fängslade blickar mår bra? Nej! Det kommer säkerligen visas någon dag då solen lyser klarare och önskningar är bra. För nu för tiden finner jag min topp i livet då jag skriver min lyrik och får chansen att få stopp på tiden. Men inte vardagligen, då är jag glad som en packad tjej. Sångerna de bringar mig massa förundransvärda lyckofejs. Tänk om allt kunde vara så lätt. Försöker att knata den gröna milen, oskyldigt inburad i tankar. Vart finner jag friden, familjelivet och musiken? Ja. Okej, världsdelarna de splittras. Dagarna för människor blir till en krigsmarsch. Fritt fram, kom och ta vårat oljerike. Vi lever ändå i misär, så kom vi dela rika. Och USA blev nyligen ett svart land. Ett land för en svart man, kanske just när till ett fritt land. När Bush brann, glädjeskrig från Bronx ända ner till Lake Michigan. Sen har vi Gaza, arabmandaterna borde packa sina bussar och skaka hand med israeliska kämpar. Vad händer längre fram om ni får fortsätta spränga?